Så, då var Ampere äntligen utannonserad och nya RTX, andra generationen, är på väg ifrån Nvidia. De utannonserade den tidigare veckan och vi har fått massa ny information sedan dess. Så vi ska försöka sammanfatta allt ihop och kolla vad vi har för nyheter att se fram emot. Jag vet inte mer, men jag ser åtminstone väldigt mycket fram emot den här generationen. För här ser vi ett riktigt generationsskifte där vi dels har väldigt mycket mer prestanda, men även lite häftiga nya funktioner. Men vi kan ta och börja med de nya modellerna och prestandan. Nvidia har utannonserat tre stycken modeller och alla är baserade på Samsungs nya 8 nanometer som i sin tur är baserad på deras 10 nanometer finfet. Och de tre nya modellerna är RTX 3090, 3080 och 3070. Men vi tar och börjar prata om 30. För det är den som är först ut på marknaden. Och RTX 3080 är nya flaggskeppet för gaming-segmentet. Nvidia hävdar upp till dubbla prestandan mot RTX 2080. Och vi fick ju en sneak peek från Digital Foundry som har testat den gentemot RTX 2080. Och vi ser ganska så lovande resultat. Där så är det mellan 60 och 100% upp i prestanda. Både i rasterisering och i ray tracing och DLSS. Ja, det stämmer det här så är det väldigt mycket roligt att se fram emot. Därtill så har Nvidia själva slängt upp en video där de jämför RTX 3080 och 2080 Ti i Doom Eternal. Och där har de faktiskt FPS-mätarna på, så vi ser exakt hur de presterar. Väldigt väldigt lovande, som sagt. Men även här då invänta tester Men ja, det är svårt att inte bli hype. Näst på tur är RTX 3090 som Nvidia så vackert kallar det för BFGPU. Vad det nu står för. I alla fall, det här är ersättaren till Titan så det är inte ett renodlat gamingkort utan ett entusiastkort med väldigt mycket grafikminne som är gjort för att även funka för till exempel workstations och produktivitet. Bara att den också råkar vara det snabbaste grafikkortet för gaming på marknaden så såklart kommer ju folk vilja ha den även för det. Men den är segmenterad på samma sätt som Titan var och RTX 3080 är tänkt att vara själva gamingsegmentets flaggskepp. Och Sist ut bland de tre nya är RTX 3070. Här har vi inte fått ett spika datum, bara att den kommer i oktober. Men den ser väldigt, väldigt lovande ut och jag tror det här kan bli en riktigt populär modell. För den här ska nämligen gå upp mot självaste RTX 2080 Ti och vinna. Och Nvidia har bekräftat att de menar att det är både i rasterisering och med ray tracing och DLSS på. Så bara rent av kraftfullare paket. Så att få det i... Ja, halva priset blir det. är väldigt imponerande. och ser väldigt mycket fram emot tester för att få det bekräftat. För stämmer det så kommer det bli ett extremt populärt kort som jag tror väldigt många kommer sukta efter. Så Nvidia har inte sparat på krutet här och de har inte varit blygsamma när de har berättat om de här nya. De kallar det här för det största generationshoppet någonsin. Och stämmer det de säger så kommer det också bli det. Vilket gör det här till kanske den roligaste generationen på väldigt många år. Vilket är ja, varför jag har ett permanent leende i den här videon. Men kraften kommer inte bara från den här nya noden och mer råkraft utan de har också förbättrat allting runt om. Däribland så har vi en ny generation RT-kärnor och Tensorkärnor som respektive har hand om Raytracing och AI behandling såsom exempel DLSS och deep learning. De har också gjort om sina Cuda-kärnor så att de nu är bättre på att hantera olika typer av laster. Vilket gör dem mer effektiva och vi får bättre prestanda. Men de har också gjort om hur de räknar dem. Så nu har vi över 10 000 Cuda-kärnor på RTX 3090. Vilket är ett helt galet nummer rent ut sagt om man jämför mot tidigare generationer. Så om ni inte har sett sveklakers reaktion på den än så kan jag rekommendera att spana in det. Men vi kan ta och utdyka först i Tensorkärnorna för de är väldigt intressanta och ja, vi har mycket gott att se fram emot där. Potenschi-kärnorna kan man säga är ett separat chip bredvid den vanliga GPUn som hjälper till med andra typer av beräkningar. Och Det som Nvidia främst använt den för är ju för AI-beräkningar och deep learning. Och Den här generationen så visade Nvidia ett nya exempel på hur det här kan användas. Där så kan de animera ansikten i 3D baserat på röst och de kan också få 3D-modeller baserade på helt vanliga filmer. Därtill så använder de också bland annat dem för att räkna ut hur kläder ska kunna röra sig mer realistiskt i 3D. Och allt det är ju väldigt häftiga framtidstekniker men en teknik som redan nu är väldigt häftig är ju DLSS. När den först lanserades med första generationen RTX så var det mer en uppskalningsteknik som användes för kantutjämning men har utvecklats till någonting ännu häftigare med DLSS 2.0. För med DLSS 2.0 så har de blivit mycket mer effektiva så de kan skala upp en liten bild till en mycket mer högupplöst bild utan att tappa skärpa eller detaljrikedom utan snarare få bättre. Och Detta gör ju att man i praktiken, om man sen spela på en 4K-skärm, vilket är väldigt många pixlar, så blir det väldigt tungdrivet för grafikkortet. Då kan man rendera bilden i mycket lägre, till exempel i Full HD, och sen så använder de AI-uppskalningen för att ja, dra ut den till en 4K-bild utan att tappa detaljrikedom vilket är väldigt imponerande. Och Detta blir ju lite av ett gratis prestanda kan man säga vilket bara är en stor bonus och fler och fler spel får stöd för det. Vi har sett väldigt många bra implementationer hittills men nu börjar vi verkligen få momentum den här tekniken och någonting som verkligen kommer vara en stor grej framöver. För det är framtiden att skala upp och använda det sättet för att få mer prestanda ur sina grafikkort. I samma veva utannonserar de också stöd för 8 k skalning vilket är väldigt häftigt. Så om du till exempel redan har investerat i en 8K-TV så är det bara att lägga till ett RTX 3090 så kan du se fram emot ännu mer högupplöst gaming. Och Det är väldigt kul att se att de verkligen pushar utvecklingen framåt med den här generationen. Dessutom så har de också utannonserat att de har samarbeten för DLSS med alla de stora spelutvecklarna och spelmotorerna. Vad det nu innebär exakt vet vi inte, men vi har däribland Cyberpunk 2077 att se fram emot när det kommer till del SS 2.0. Men vi har också en annan funktion att se fram emot i Cyberpunk Punk, Cyberpunk 2077, nämligen Ray Tracing. Så vi kan ta och prata lite om RT-kärnorna också. För även RT-kärnorna har blivit fler och mer effektiva vilket gör att vi kommer få ännu bättre Ray Tracing. Ray Tracing är tillsammans med DLSS 2.0 de två stora riktigt stora framstegen i mitt tycke när det kommer till grafikkort. För Raytracing är fruktansvärt häftigt när det implementeras rätt. Jag kollar till exempel på det med Minecraft. Där har de då hela kittet och det blir verkligen en helt annan upplevelse. Och nu framöver kommer vi då se det i ännu flera spel, däribland då Cyberpunk 2077. Men Utöver bara fläskigare hårdvara och fler RT-kärnor så har de också en ny Engine Tech som de inte har specificerat vad det innebär. Samt att de har nya algoritmer som ska göra det här ännu mer effektivt. Dessutom samma sak som med DLSS 2.0, att de samarbetar med alla stora spelstudios för att implementera det här i så många spel som möjligt. Så nu ser vi verkligen att det är väldigt många stora titlar på gång. Utöver Cyberpunk så har vi till exempel WoW och Fortnite. Yay. Ja, nej, Skämt åsido. Men det är väldigt häftigt i alla fall och väldigt kul att de verkligen har valt att satsa på Ray Tracing. Att det inte bara var ett experiment utan det var verkligen en fullfjädrat och helhjärtad satsning på en ny teknik som de nu verkligen får implementerat in i framtida spel med nya api och så vidare. Så väldigt mycket mer reflektioner och roligt att se fram emot på den fronten. Men de har fler tekniska framsteg implementerade i de nya grafikkorten. Däribland så har vi nytt grafikminne på RTX 3090 och 3080, nämligen GDDR 6X, vilket är en helt ny generation. 3070 är kvar på GDDR 6 som fortfarande är snabbt, men nu på de andra modellerna så har vi Väldigt fina förbättringar att se fram emot. Bland annat så har de nu dubbla antalet paket i varje klockcykel, vilket ska göra dem ännu snabbare och mer effektiva. Och kikar vi till exempel på RTX 3090 så har vi hela 936 GB per sekund tillsammans med 24 GB och DDR6X. Så ja, minnesbandbredden har ökat någonting för Spannat rent ut sagt, vilket är väldigt trevligt för framtida spel med höga texturupplösningar. Därtill så har de bekräftat HDMI 2.1 på alla tre nya modellerna vilket är väldigt trevliga nyheter för dig som till exempel sitter på en 4K-TV med 120 Hz uppdateringsfrekvens. För Nu så kan vi äntligen då ta tillvara på det. för Ja, tv-apparater brukar ju inte ha DP. Däremot, DPn är bara från 1,4 till 1,4A, så det är inte så stora framsteg där. Men just att vi får HDMI 2.1 är verkligen nyckeln för att kunna få nyttja det här grafikkortet med många olika typer av skärmar och tv-apparater. Dessutom så har de tre nya modellerna utrustats med en AV1-dekoder vilket är de första dedikerade grafikkorten som har det och är väldigt trevligt att se för dig som är en streamer. AV1 är en ny standard ifrån internetjättarna för mer högeffektiv och högkvalitativ framför allt streaming. Så nu framöver så ska vi nu kunna streama ännu mer högkvalitativ direkt ifrån GPUn så att vi inte behöver använda CPUn för streaming. Ett annat generationsskifte vi ser är på PCI Express där vi nu har tagit steget över till 4.0. Detta är ju väldigt mycket högre bandbredd på 4.0 och vi ser det nu på nya plattformar för modekort. Däremot så har Nvidia sagt att det inte kommer vara stora skillnader mellan att använda 3.0 och 4.0 med de nya GPUerna utan några enstaka procent. Men däremot så ger det oss ytterligare en anledning att välja en ny plattform med PCI 4 när vi väl uppgraderar. Så sitter du skyddsprocessor så kommer du inte behöva sprinta till butiken för att köpa en ny utan håll ut tills att du behöver en uppgradering. Däremot så kanske man kommer behöva en uppgradering ifall CPU-erna nu kommer flaskhalsa. Men även där får vi ju se på tester. Både tester på hur 3.0 och 4.0 skiljer sig och hur kraftfulla de här gpu är och hur, ja, hur det påverkar relationen mellan GPUn och CPUn och ser vart flaskhalsen sitter. Men nu har vi avverkat de stora hårdvaruuppgraderingarna men vi har några schyssta extra funktioner och mjukvara att prata om där framför allt den första, RTX IO, är någonting ruskigt spännande. Ett problem som har funnits på PC-gaming är att spelmotorerna är inte är så effektiva på att hämta ny data ifrån lagringen istället för minnet. som man till exempel har högupplösta spel eller laddar in nya världar och är på en laddningsskärm så är den själva överföringen ganska så ineffektiv för den går alltid via processorn. Med RTX IO drar man om den vägen så att den går direkt till GPUn via PCIe. Så nu när vi har NVMe-diskar, till exempel över PCIe 3.0 och 4.0 så får vi då mycket snabbare överföring av data så att vi kan streama högupplösta texturer direkt till GPUn eller ladda in nya assets och så vidare utan att behöva gå via CPUn. Och detta ska ge oss mångdubbla snabbare laddningstider och i princip eliminera laddskärmar. Jag vet inte riktigt vad spelutvecklarna ska sätta sina tips snart för när man har dött så brukar man ju få lite tips på hur man ska överleva fighten men nu får de hitta något annat sätt att kommunicera det för nu kommer det vara direkt tillbaka i spelet. Så det gör vi i alla fall att se fram emot med RTX IO. Alltså att GPUn gör de beräkningarna istället för CPUn så att vi inte får den flaskhalsen i bandbredd när vi behöver ladda in nya grejer i grafikkortsminnet. Men det här är också kompatibelt med Microsofts nya satsning Direct Storage och Direct Storage har kommit från utvecklingen av deras nya Xbox Series X där de har utlovat sjukt låga eller snabba laddtider, vilket även kommer till Windows. Det kommer tillsammans med den nya Direct X12 uppdateringen 2021 och när det väl då kommer så kommer det vara kompatibelt med RTX IO så vi får det bästa av båda världarna. Och en annan intressant ny funktion som Nvidia lanserar är Reflex. Det här är en satsning som de har gjort tillsammans med spelutvecklare för att få lägre latens i spel. Genom att ge spelutvecklarna verktyg för att både analysera och minimera latensen, alltså svarstiden i spel, så ska man kunna ge en bättre helhetsupplevelse för gamers där den totala svarstiden på hela systemet blir lägre. För nu har vi liksom nått en vägg nästan när vi får så fruktansvärt höga FPS och hertz på skärmar. det ska komma till en nyhet där också. Så blir det egentligen att jaga lägre latens för det kommer göra större skillnad än att hoppa ännu högre i FPSen som förvisso i sig också drar ner latensen. För i kombination med att effektivisera spelmotorerna så lanserar de också ett samarbete med flera tillverkare med nya skärmar där vi har 360 Hz med G-Sync aktiverat att se fram emot. Så hög och låg har vi så fram emot med många e-sportstitlar och de har också utannonserat samarbete med många av de absolut största spelutvecklarna som gör e-sportspel. Så jag har en bra lista med spel som kommer få stöd för detta. Och Sist ut vill jag bara nämna två mjukvaror. Vi kommer inte att djupdyka i dem utan de gör vi separata videos på senare. Den första är Nvidia Broadcast, vilket är en streaming satsning som gör det enklare för dig som vill komma igång med streaming och till exempel få bort bakgrunden, till exempel ändra bakgrunden eller blöra bakgrunden. Och framförallt en Nvidia Voice, som är bra på att ta bort bakgrundsljud. De använder AI för det här och det är väldigt intressanta tekniker. Men vi kommer testa hur det funkar i praktiken på en separat video framöver. Och en annan mjukvarusatsning som vi kommer göra en separat video på är Nvidia Studio. De samarbetar med många mjukvarujättarna för till exempel rendering och 3D-modellering för att RTX-korten, eller GTX också, med deras cuda kärnor har varit väldigt bra för produktiva sysslor och beräkningar. Men nu så har de expanderat på det här samarbetet och vi kommer få fler fördelar med att använda ett Nvidia-grafikkort i till exempel Premiere Pro och så vidare. Så det ska vi ta och kika på i en separat video där vi pratar om hur man kan använda grafikkortet för sina kreativa sysslor. Men det var alla stora puckar vi ville lyfta. Har du några frågor om någonting som rör de här grafikkorten, ställ dem här nedan så ska vi försöka ta reda på svaret. Annars så vill jag ju framför höra, ska du uppgradera? Jag vet inte med er, men jag är väldigt hype över den här lanseringen och kommer definitivt själv att uppgradera den här gången. Inte riktigt bestämt mig för vilken modell än, men har du gjort det? Kommentera gärna nedan, för det finns väldigt mycket gott att välja bland. Och ett sista tips är att kika över ditt nätaggregat för det är väldigt kraftfulla modeller den här generationen. Nvidia rekommenderar till 3080 och 3090 hela 750 watt som minimum för hela systemet medans tillverkare med överklockningsmodeller rekommenderar hela vägen upp till 850 watt. Så det kan vara värt att kika över det innan du bestämmer dig för vilken modell du ska köpa. Annars, du hittar alla våra kort där nere. Vi ser fram emot lanseringen och hoppas att det blir lika bra som det ser ut. För det ser väldigt bra ut. Jag är Johan på Inet. Tack för att du tittade, så ses vi i nästa video. Där vi förhoppningsvis alla sitter på nya grafikkort. Ha det gott till dess.